Ja, det är en slutsåld Viva Arena som tar emot regerande svenska mästarna Växjö när de kliver in. Ja, men då åker vi. Växjö Lakers i blåa hemma stället mot vitklädda gästerna från Ängelholm. 2 timmars bilfärd ungefär, städerna emellan. Och går via backposition istället. Och den där sargstudsen hade kunnat bli farlig och den blir det i nästa läge. Simon Tembellini för Sar. Och så Ryfors med styrningen och Tembellini där och han får kasta sig på mage Emil Larmi för att få möjligheten att blockera den där pucken. Är en imponerande start av bortalaget Rögle här. Jag får kontroll på pucken, Emil Sylvegård hittar upp för Persson, här är Gabriel Karlsson. Karlsson och då är det trafik inne framför Rifalk. Jättebra gjort. Men han håller den där Kristoffer Rifalk. Ja. Och så lite irritation i samband med avblåsning. Pissas lite revir här på det, lite Göteborg över dig idag. Mycket bra. Upp! Där är det färdigt, men oj, sig för Simon Säter! Han har fått ett tag i pucken där när de går ihop där. Är det Bichel? Inte Pixel. Bichel. Det är någon form av mellanting om vi ska vara helt korrekta. Men det är svårt att titta här. Rodrigo Amons! Vilken möjlighet han får! Ja, Colan ändå där. Larmi som kommer ut och nästan möter han med en typ av räddning. Sandin. 1 minut och några sekunder ytterligare som återstår och här kommer attacken ner mot Larmi som hinner ner och blockerar. Larmi är bra. Är Larmi nu som ser till att det inte ringer här. Sandin och Everberg finns där inne som ett alternativ. Ryfors upp för Kapla. Kapla! Ja, sedan sent. Hyfsad skymning av... Kingen Low. Direkt skott, så är det Sandin som inte får fatt på pucken, gör att Gitarri kan göra mål! Ja, vad var det du sa? De kan nästan sova, men så drämmer de till ett ledningsmål ändå. Seth Gitarri, 1-0. Blickfält. Ja, då, han tar det där skottet. Bra. Återigen släpper pucken snabbt, vilket tvingar fram att... Oj, utjämnat och det är Rodrigo Abol som håller sig framme på passning av Ekestål Jonsson. Vi har 1-1 i första semifinalen. Marcus Sylvegård! Bra påcheck, ta pucken. Gabriel Karlsson spelar snabbt på blickfält. Hopp. Oj, vad det blir yta här att vända på spelet för Bolby. Här kommer Bolby och så gör han en liten piruett och så räddar han med masken Emil Larmi. Och var är den här pucken? Ja, inte död. Ja, det är nej, ingen signal än för en där först. Han gör en liten snurrfimp när han kommer nästintill fri Bolby. Han kände att han inte riktigt kunde komma åt det så då tänkte han att han kunde skjuta på sin forehand, va? Ryfors. Släpper vidare för Kapla. Kapla kan avancera. Det blir Sar som får ta vid. Och så är det Ryfors med direktskottet. Och Tembellini är där och Sar är där. Men han har väl den där Emil Larmi. Noah Östlund kliver först in i den duellen. Här är blickfält och så är det Robert Rosén. Oj, vad öppet han hade Robert Rosén. Det fanns en hel del nät att skjuta på där. Smets. Ingen icing. Smets hittar den där öppningen och den tätningsstolpen Larmi, men den där pucken studsar ovanför målet och i detsamma! Den där pucken studsar i målet efter att hoppa och farit som ett flipperpuck! Jajamän! Smets, ingen icing. Smets hittar den där öppningen och den tätningsstolpen Larmi, men den där pucken studsar ovanför målet och i detsamma! Den där pucken studsar i målet efter att hoppa och farit som ett flipperpuck! Jajamän! Ovanför målet, på Emil Larmi och sen i målet och Rögle avgör. Ja, det var inte så mycket Rögle i första perioden här, eller första övertidsperioden, men sen sista 3-5 minuterna studsar de upp.